Kammaren övergår nu till att debattera utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 682 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, angående Sveriges erkännande av folkmordet 1915. Och ordet går då först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Fru talman, Markus Wiechel har frågat mig varför Sveriges regering låtit bli att följa riksdagsbeslutet om att erkänna folkmordet 1915, vad regeringen menar med att frågan är oerhört komplex, samt om jag står fast vid ordvalet om att det som skedde var ett massövergrepp. Det råder ingen tvekan om att det begicks fruktansvärda övergrepp mot den armeniska folkgruppen och andra minoriteter i det sönderfallande Omanska riket. Skildringarna från 1915 vittnar om skoningslös grymhet. Om detta råder inga som helst tvivel. Jag har stor respekt och förståelse för frågan och det engagemang det väcker. Vi följer frågan kontinuerligt. Regeringen gav år 2015 Stockholm Center for International Law and Justice i uppdrag att undersöka förhållningssätt och benämningar till historiska massövergrepp. Deras rapport visar att regeringsuttalanden som fastställer historiska fakta i anslutning till historiska massövergrepp inte är helt oproblematiska. Frågor om hur en regering bör benämna massövergrepp i det förflutna är komplicerade och innehåller flera rättsliga och politiska aspekter. Efter förintelsen har internationella domstolar, så vitt känt, endast betecknat brott i Rwanda och forna Jugoslavien som folkmord. Detta är anledningen till att ytterst få regeringar gör uttalanden om de här historiska massövergreppen. Jag vill påminna om att svenska regeringens förhållningssätt inte skiljer sig från de flesta andra regeringars agerande i EU. Endast 4 regeringar har officiellt uttalat sig om hur händelserna 1915 ska betecknas. Detta trots att i många EU-länder finns resolutioner i parlamenten. Detta visar på komplexiteten i frågan. Ordet massövergrepp är ett samlingsbegrepp för mycket allvarliga övergrepp och kränkningar mot mänskliga rättigheter. Motsvarande begrepp på engelska är mass atrocities. Detta språkbruk är vedertaget för att beskriva denna typ av händelser och handlar inte om att förminska de fruktansvärda dåd som begicks 1915. Det är viktigt att vi minns och lär oss av de mörka kapitlen i vår historia för att förhindra upprepning. Frågan om massövergreppen i det sönderfallande Omanska riket bör hanteras på ett sätt som främjar dialog. Från regeringens sida är detta arbete på intet sätt avslutat. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för svaret. Det här är ju en angelägen debatt, inte minst med tanke på att det inte alls var särskilt länge sedan som årsdagen för det här fruktansvärda folkmordet ägde rum. Och det är många invånare i Sverige som har anhöriga eller har mist anhöriga i det här folkmordet. Och jag noterar att utrikesministern, det glädjer mig, faktiskt säger att det inte råder något tvivel om att det begicks massövergrepp och att de var fruktansvärda. Men jag noterar samtidigt att utrikesministern aktivt väljer att inte använda begreppet folkmord. Och det är just det här som är lite intressant, inte minst med tanke på att Socialdemokraterna fattade beslut som parti om att erkänna det här folkmordet. Vi har sett hur man i Sveriges riksdag, när man satt i opposition, valde att tillsammans med övriga oppositionen rikta tillkännagivande till den dåvarande alliansregeringen om att erkänna folkmordet 1915. Och man har sett hur nuvarande statsminister Stefan Löfven har lovat socialdemokratiska väljare i Södertälje, varav flera då har tillhört de här folkgrupperna som har varit drabbade, lovat dem att man i regeringsställning skulle erkänna det här folkmordet. Fru talman, jag förstår att det är väldigt många som är besvikna efter att det här inte har skett. Och den här frågan blir extra aktuell när
justitieminister, socialdemokraten Morgan Johansson, gick ut och talade om att man skulle förbjuda förnekelse av förintelsen. Det här är också en fruktansvärd händelse. Och jag tycker att man bör kunna kalla det för vad det är. En spade är en spade. Det här är ett folkmord. Jag ser inte vad problemet är. Så, fru talman, återigen så skulle jag vilja ställa frågan till Ann Linde. Varför, eller vad det är som gör det så komplicerat att man inte kan kalla den här händelsen för ett folkmord, som det de facto är? Tack. Tack så mycket för det, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har full förståelse, precis som Markus Wiechel säger, att det här är en fråga som är väldigt viktigt för många, och inte minst många som bor och lever i Sverige. Och låt mig då vara helt tydlig med att regeringen har aldrig förminskat eller förnekat det här obeskrivliga lidandet som armenier och andra folkgrupper, till exempel assyrier, syrianer, kaldéer och greker, utsattes för i det sönderfallande Omanska riket. Både dåtida rapporter från till exempel svenska ambassaden i Konstantinopel och nutida forskning vittnar om ett ofattbart stort antal människor som mördades, deporterades eller tvingades på flykt från sina hem. En betydande del av det osmanska rikets kristna befolkning mördades urskillningslöst. Skildringarna av vad som hände är förskräckliga. Detta är historiska fakta kring vilka det inte råder några tvivel om. Vi måste dra lärdom av historien och se till att dessa brott aldrig upprepas. Regeringen strävar efter rättvisa för alla som har drabbats och fortsätter att drabbas av väpnade konflikter och massövergrepp. Tillgång till rättvisa och ansvarsutkrävande utgör tydliga prioriteringar i vår utrikespolitik, och dessa ambitioner präglar vårt arbete i internationella och mellanstatliga organisationer som EU, FN och OSSE. Sverige är också sedan grundandet av internationella brottmålsdomstolen, ICC, en stark förespråkare för domstolen och dess uppdrag. Grundandet av ICC innebar ett genombrott för de mångåriga internationella ansträngningarna att säkra individuellt ansvarsutkrävande för allvarliga internationella brott. Det är domstolarnas uppgift att avgöra om någon har gjort sig skyldig till brott. I vissa fall, som i Rwanda och forna Jugoslavien, har massövergrepp i modern tid efterföljts av omfattande rättsutredningar, och internationella domstolar har betecknat brotten som folkmord. Vad gäller massövergreppen i Osmanska riket så finns det ingen internationell domstol eller tribunal som har jurisdiktion över händelserna. Frågor om rättsligt ansvar är svåra när mer än 100 år har passerat. Det här är viktiga skäl till vårt ställningstagande, och säkerligen också en anledning till att det är så få regeringar som gör officiella uttalandet. Detta är trots att ett antal parlament, inklusive den svenska riksdagen, har uttalat sig i frågan. Endast 4 regeringar i EU har officiellt uttalat sig om hur händelserna 1915 ska betecknas. Regeringens förhållningssätt skiljer inte ut sig, vare sig från våra nordiska grannländer eller de flesta EU-länder. Tack, fru talman. Tack för det. Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är historiska fakta det som har skett där. Utrikesministern säger det själv. Och det jag skulle vilja veta, det är vad är egentligen som har hänt med Socialdemokraterna och med regeringen som faktiskt tillhör, eller som utgörs av 2 partier som faktiskt riktade tillkännagivande till en tidigare regering om att erkänna det här. Vad är det som har förändrat den här bilden? Varför väljer man helt plötsligt att inte kalla det för folkmord? Varför väljer man helt plötsligt att kalla det för massövergrepp? Och massövergrepp, visst, det låter ju fruktansvärt, men ärligt talat, ett massövergrepp, det kan lika gärna bara vara busiga ungdomar sysslar med på Kungsträdgården i Stockholm. Det är också ett massövergrepp i många fall som vi har hört om. Men det här är någonting betydligt värre. Det här förtjänar att kallas för vad det faktiskt är. Ett folkmord. Det var riktat mot särskilda folkgrupper, inte minst den armeniska befolkningen. Och vad är det som gör så komplicerat att Sverige inte kan erkänna det här folkmordet, men USA:s president Joe Biden kan på årsdagen erkänna det folkmordet? Tack, fru talman. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman.
Ja, som jag sa i mina tidigare inlägg så är det en mycket komplicerad fråga. Och regeringen tar det här på största allvar och följer frågan kontinuerligt. Och det är därför som regeringen vid den förra mandatperioden beställde en fördjupad studie för att undersöka förhållningssättet och benämningar till historiska massövergrepp. Studien visar att regeringsuttalande som fastställer historiska fakta inte är helt oproblematiska. Och begreppet massövergrepp, det är ett samlingsbegrepp för mycket allvarliga övergrepp och kränkningar mot mänskliga rättigheter. Ordet användes bland annat i den utredning som gjordes på regeringens uppdrag förra mandatperioden. Regeringen har konsekvent använt det här ordet under de två mandatperioderna. Och det är ett begrepp som speglar omfattningen av och allvarligt i de fruktansvärda händelser vi talar om. På engelska så heter det alltså mass atrocities, och det som Markus Wiechel hänvisar till, det kallar man i så fall för mass abuses. Det är två helt skilda sätt. Och vad jag vet så använder inte mass abuses i internationell rätt, det gör däremot mass atrocities. Det är främst historiker och andra forskare och inte politiker som ska beskriva vad som har skett i historien och hur olika händelser bör benämnas. Det är viktigt att vi står upp för den akademiska friheten och låter historiker och forskare dra sina egna slutsatser och göra sina benämningar. Fri forskning och kunskapsutökande är nödvändigt för att skapa förståelse för offren för övergreppen och skapa bättre förutsättningar för att förhindra att nya övergrepp sker. Regeringen välkomnar oberoende forskning och andra initiativ som främjar ökad kunskap om historiska massövergrepp. I frågan om massövergreppen i det Osmanska riket så är det en viktig aspekt att de som idag berörs eller berör av händelserna förhåller sig till frågan på ett ansvarsfullt sätt. Under mitt besök i Ankara i oktober förra året så framförde jag direkt till Turkiets utrikesminister Çavuşoğlu att vi alla har ett ansvar att dra lärdom av vår historia. Regeringen vill främja förståelse och dialog i dessa länder, inte minst i Turkiet och mellan Turkiet och Armenien. Det sker genom olika former av insatser, i bilaterala dialoger, genom EU och andra multifora och genom forskningsfrämjande. Från regeringens sida är detta arbete på intet sätt avslutat. Under 2018 så gav vi till exempel stöd till så kallade Armenia-Turkey Normalization Process. Ett projekt som främjar dialog och samverkan mellan armeniska och turkiska civilsamhällesorganisationer som också finansieras av EU. Ett annat exempel är vårt stöd till Rant Dink Foundation som bland annat har bidragit till att etablera det första armeniska institutet i Turkiet och som arbetar för dialog och samförstånd mellan turkar och armenier. Så sent som förra året så stödde vi ett av organisationens projekt med 200 000 kronor. Tack för talman. Tack så mycket, Markus Wiese, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack för talman. Ja, regeringen följer frågan, men jag ser faktiskt fortfarande inte riktigt vad det är man ska följa. Vad är egentligen som är oklart? Vi vet precis vad som har hänt under den här perioden. Det är liksom historiska fakta som ligger på bordet. Och om det är så att USA, ett av världens mäktigaste, kanske världens mäktigaste land, kan välja att erkänna det här för vad det faktiskt var, ett folkmord, då ser inte jag hur det kan vara så komplicerat för den svenska regeringen att göra detsamma. Och en annan aspekt som jag tidigare som bekant lyfte handlar ju också det här med att regeringen nu har aviserat att man ska förbjuda förnekelse av förintelsen. Så är det helt plötsligt okej då att vi har en socialdemokratisk ledd regering i Sverige som vill förbjuda förnekelse av förintelsen men samtidigt själva förneka detta folkmord? Jag förstår inte hur det går ihop. Tack för talman. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Slutanförande, varsågod. Tack för talman. Ja, regeringens förhållningssätt till de här avskyvärda dåden skiljer sig inte på något särskilt sätt från hållningen i de flesta andra länder i Europa. Sverige tillhör den stora majoritet av länder som inte har gjort några officiella uttalanden på regeringsnivå om hur händelserna ska benämnas. Frågor om hur en regering bör benämna massövergreppen i det förflutna är komplicerad och det innehåller både rättsliga och politiska aspekter. När det gäller frågan om att förbjuda förnekelse av förintelsen så är den utredning som regeringen kommer att tillsätta en fråga om att få ett tydligare genomförande av delar av EUs så kallade rasismrambeslut.
Sverige har genomfört rambeslutets krav på kriminalisering genom brotten, hets mot folkgrupp, uppvigling och olaga hot. EU-kommissionen anser att den svenska lagstiftningen inte motsvarar rambeslutets krav. Regeringen har svarat kommissionen att vi anser att svensk rätt lever upp till kraven, men det kan finnas skäl att förtydliga lagstiftningen när det gäller bland annat förnekelse av förintelsen. Den här frågan kräver avvägningar om yttrandefrihet och parlamentarisk sammansatt kommitté bör göra detta. Vi skriver nu på direktiv till det här. Fruktansvärda massövergrepp skedde mot kristna minoriteter i det sönderfallande Osmanska riket. Minnet av dessa händelser och dessa offer måste hållas levande. Regeringen fäster stor vikt vid att det ska kunna diskuteras fritt och öppet både i Sverige och utomlands. Samtal och dialog mellan berörda parter är avgörande för att hantera detta mörka kapitel i historien. Det är regeringens uppfattning att detta arbete måste fortsätta och ske på ett ansvarsfullt sätt. Vi kommer att fortsätta detta arbete. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Därmed är debatten med anledning av